Ja, Johan Sjödell Wiklander, en av Örebros matchhjältar. Du blev 2 mål från din klubba idag. Mm. Hur skulle du vilja beskriva målen? Ja, det första målet kom ju i första bytet av matchen, så det var jäkligt skönt. Conny, det var en spelvändning och Conny fick tag i pucken och höll i den som man brukar göra jäkligt bra. Sen väntade den in mig som kom i nästan i fjärde våg och så fick jag ett pass snett inåt bakåt och ja, drog bara till ett skott som satt. Och sen det sista målet, det var ju precis i slutet på matchen då. Vi kom i en 2-2. Sen tog jag in pucken i zon, höll i den lite och drog iväg ett handledsskott som gick in också. Så det var ja, lite slumpmål sådär, men det var skönt för dig. Jag trodde du skulle släppa pucken där ett tag. Håller du på min? Ja, jag hade nog det lite på alltså, som plan från början och kanske hitta Conny där på kanten. Men sen blev det att de gick ihop sig lite och fick läget att skjuta. Så att, ja, var det bara skjuta. Vad tycker du om matchen? Jag tycker vi spelar jäkligt bra första perioden faktiskt, precis som vi ska. Vi tar ledningen med 2-0 och det känns bra, men sen tappar vi allt i andra perioden. Och jag vet inte riktigt vad vi sysslar med, jag går ner oss totalt och de gör ju 2 mål där också och ja, börjar ta över matchen totalt. Så att, vi sa det inför tredje, vi måste verkligen komma upp nu och spela som vi gjorde i första perioden om vi ska ha chans att vinna det här. Och sen, det är skönt att vi kan ta samman. Och verkligen kriga till oss de här 3 poängen. Blir det en utskällning mellan andra och tredje perioden eller? Nej, inte utskällning kan jag inte säga. Men det var lite tillrättavisningar och att vi måste komma tillbaka till det vi gjorde i första som hade gjort att vi hade tagit ledningen med 2 mål. Så att, mer så. Hur förklarar du att ni ändå lyckas avgöra? För det är inte första gången ni avgör i tredje perioden. Nej, jag vet, det är svårt att förklara. Det som känns bäst tycker jag att vi börjar bli vana att vinna och det är kul att vinna och vi har den känslan i laget att även om vi leder och de går upp till lika eller att vi ligger under en match så kan vi ändå komma ikapp och vinna. Vi har gjort det många gånger och då tror jag det blir, vad ska man säga, det blir lättare för att tro på det liksom att vi gör det vi ska. Så att det är väl lite det. Lite självförtroende grej man. Ja, men precis. Okej, tack så mycket. Tack så mycket.